Sandes med handen på min ländrygg. Istället för att skratta åt jag på fötterna eller ens titta ner på dem, tittar jag snett ut i luften och självklart inåt. Jag borde säga något till dig, men det blir aldrig så. Det blir bara en vits. Något snärtigt. Jag borde lämna dig för länge sedan. Jag borde lyssna på den kliande känslan på halsen. Den lilla varelsen som skramlar på locken. Desperat efter att bli hörd. Fel, fel. Signaler i halsen. Fel, fel. Signaler i bröstet. Men din röst. Men din röst. Men din röst.
var spetsiga. Hennes intuitioner, de är rena. Hennes hörtänder är också spetsiga. Men det slutar aldrig klia. Det är som små, små, små händer runt mitt adamsäpple. Som en stam på savannen, som en signer ett baltalträd. Baba yetu yetu lier din bali yetu yetu anina. Baba yetu yetu lier jina la gilitu kus. Baba yetu yetu din bali yetu yetu anina. Baba yetu yetu lier jina la gilitu kus. Baba yetu yetu lier din bali yetu yetu anina. Baba yetu yetu lier jina la gilitu kus. Förskönar ångesten, ljuger. Det här är känslan av att finnas till just nu. Det drar ihop sig i bröstet som om hjärtat och solar plexus vill komma så nära varandra som möjligt. Det känns som en sugande knut mellan de punkterna. Men jag andas in riktigt djupt. Kan jag inte känna hur du bubblar till i ryggraden? Det känns som en påminnelse om att det finns någon slags kraft eller energi i mig som ändå är till någon nytta. Det finns någon slags varm energi som vakar över mig och vill mig där. Här blir musiken. Ja, jag vill säga det som går in i dig. Ja, men när du är med. Du är superduper vacker. Och istället också. Du kommer dansa med mig. Dansa med mig. Du står där med blicken mot horisonten som flyttas till en annan. Ja, jag förstår det. För ingen ska behöva vara med en sån som jag. Ni är så förälskade. Utforskar varje del av varandra. Ja, jag är inte glad. Det är varför jag inte var glad. Orkar inte. Orkar inte med alla känslor.
Men mamma får bara bli kärna med redan i ett par. För de har fucking fått med varandra. Som satan förbaskade zombies mitt i kände jag en doft av en annan. Du! Dina fotosågor! De är heliga! De är heliga! Som de sätter, som jag har bundit fast i hålen. Helt själv. Procenter som jag har strullat, puttat, helt själv. Procenter som ingen ska ha på mig.
Hoppas att det passar bara när jag är hemma, tycker du. Men inte när jag är hemma hos dig! Du sa det blev pannkaka. Och så är det. Ugns pannkaka. Och jag klarar inte av nederlaget i att äta den. Den stora drömmen inuti av smör och krispig kant som blev till skam. Nej, det är inte det att ugns pannkaka inte går att äta. Men du visste inte vad du hade lovat. Vad är det som är i? Vad är de små bitarna som är i? Det känns lite äckligt. Jag minns att jag blev så besviken, kan man säga nu, mot de små känslorna. Som att det inte är metall mot metall, smärtans klang. Gång som ljuder bara när någon är död. Varenda kyrka i landet ringer klockorna för vad har hänt? Det är inte så. Himlen mörknar. Det är klöta. Besviken. Så här är det. Pannkaka för oss är ugnspannkaka. Så din mamma lägger ost emellan. Ja, hon är ju lite fransk. Ost emellan. Vi tar fram osten. Skinka också kanske. Tvesöblat ska du ha kanske. Nej, jag är inte besviken. Vad gott det var. Kan jag få mer? Om ingen annan vill ha. Vill säga. Nu stäng av! Det är spännkakens ting. Det ser jag fram med. Och jag ser
Världens nakna gåta kropp! Den tusen också! Hon är ful, äcklig, okarismatisk! Vilsen bara flickor! Vad pluggigt att den jobbar! Hallå!
Det kanske är hormoner, serotonin eller vad det kan vara som flyr när man håller grå innan läggret underkänns till läppet. Det kan vara det. Det här är känslan jag försöker skriva ner så eller när det flyr. En sorg som kommer ur rädslan att bli bortvald eller ratad. Har raderat ordet ratad för att sen skriva dit det igen. Försvinner sorgen, jag försöker skriva ut den, skriva ner den, jag vill ju bara få sjunka ner i det. Drunkna lite och känna mig så liten som bara jag kan vara, jag kan göra det verkligen. Sök, känne, jag är så frustrerande! Trots att jag inte har allt som hon har. Hon, den andra kvinnan. Två kroppar påkallar min uppmärksamhet. Hon som är jag. Och hon jag skulle vilja vara. Jag vill vara en. Ska du veta bara med tjocka ben. Molly och Naima. Molly och Naima stålet eller? Molly och Naima. Ja, på lösten. På lösten får jag lösta källaren. Thank you.
skimrande horisonten. Första gången. Tycker du om smält ost? Jag vet inte. Han skar en liten bit ost. Can you